Kristdemokraternas nya partiledare Ebba Busch Thor vill att barnmorskor ska få slippa utföra abort om det strider mot deras livsåskådning. Ett fall som bubblade upp i media i slutet på förra året var en person som låtit skattebetalarna bjuda henne på en utbildning mot att hon skulle göra sig tillgänglig som arbetskraft och plikttroget bidra med de arbetsuppgifter som ingår i tjänsten. Om hon visste var hon stod i abortfrågan redan när hon sökte utbildningen har hon helt enkelt inte varit ärlig. Hennes personliga karaktär överskuggar syftet med kvinnokliniker eftersom dessa primärt inte finns till för personalen utan för patienterna. Men jag ser fram emot att få höra vem som får avstå från vad i sin livsåskådningsnamn. Det är inte så att kristna har gjort sig kända för att vara de mest moraliska varelserna. Nej, nu ska jag åka till Växjö och handla på ICA Maxi. De lär ha schyssta meloner där.